kan skymningen sig sänka över synd i sargade jord. Är det gott att vara Jesu Kristi brud? Ty vår brudgum snart skall hämta oss till himlens bröllopsbord, och för evigt får vi vara hos vår Gud. I den sena midnattstimman står han spanande mot jord, medan änglarna i ordning ställer himlens bröllopsbord. På en vink ifrån sin far han hämtar brudeskaran hem. Och min vän, ska du då vara med bland dem? Profetiorna uppfylles, Israel nu fått sitt land. Härlig frukt frambringas där det förr var sand. Fikonträdet står i knoppar, snart i blom de spricker ut. Dessa tecken bådar denna tidens slut. I den sena midnattstimman står han spanande mot jord, medan änglarna i ordning ställer himlens bröllopsbord. Och på en vink ifrån sin far han hämtar brudeskaran hem. Och min vän, ska du då vara med bland dem? Vill du med när Jesus hämtar hem sin brud till himmelen? Vill du möta honom på en brösten sky? Han har kallat många gånger, hör han kalla dig igen. Låt dig nå den sista timme från dig fly. I den sena midnattstimman står han spanande mot jord, medan änglarna i ordning ställer himlens bröllopsbord. Och på en vink ifrån sin far han hämtar brudeskaran hem. Och min vän, ska du då vara med bland dem?